Hello, motherfuckers. How the fuck are you doing? Hello, Bumby, and hello, chat. I hope you all are having an amazing Wednesday and are doing well. Oh, almost forgot. Have a nice stream, dear Bumby. Thank you. Woo! Gillar inte falukorvsmaken. Ja, men falukorvsmaken gillar inte dig heller, Devil. Midsås. Aj, jag satte tummen i såsen. Och han sprang som han aldrig sprungit förut. Han var nästan helt slut. Gå med i min Discord-server, discord.gg/banankakor, och koppla in Twitch till Discord. Så kan du se YouTube-videos innan de släpps för allmänheten. Vad hände med min båt? Hello? It's sunken ground! How? Jag ska se om de gör ett djungelbarn eller om det blir ett vanligt barn. Om det blir ett vanligt barn så måste vi vidta åtgärder. Det blir ett djungelbarn! Åh, oh, fan ful du är! Nu jävlar. Fan är hon någonstans? I'll bang all the dudes. You are so stupid. You don't know where I be. Man får faktiskt inte fiska med hagelgevär. Det är faktiskt olagligt. Sluta plinga sånt! Hello! Close the damn door. Stop! Ah! Bang! Run! Vadå run? Jag vet inte om jag springer. Okej, vi kommer att testa här nu. Är ni med? This is for the biscuit. Risk it for the biscuit. Nytt PB! Now you jumping on the thing. You jump on the things. You wanna go up on the railing. You wanna go up on the rail. You wanna go up. You can walk up on this block if you wanting. Yes. Get no ho. No ho. No. Get on the freaking thing. You can walk on blocking. You can walk on the blocking. Go up here. Going. Yes. You wanna go in the minecart? You can't if you want to. Look here. You only have one way to go. Get in the minecart. You fucking... Get in the... Jag gillar ananas med pizza på. Eller va? Sådär! Bryter dina fingrar. Ja. Och det är så man handskas med en sån jävel. Vi hoppas att det inte händer igen. Handtag, famtag, klapp eller kyss. Han skulle kanske ha handlat någon annanstans. Han dog. What? Oh, jag springer hit då. Nej, nej. Nej, men piss, nej, måste jag köra om igen. Åh, ah! Jag hatar sån här game design. Jag hatar så här game design. Oj. Jo, det är misstag. Nu får jag köra om allting. Buggfixar, sa de. Och Playhouse var det så far... Vad är du för ettrig liten sak? Don't. Are you gonna kill me? What? Ah! I guess that's a yes. Jag har två honkatter. En som heter Iris och en som heter Stina. De har varit helt fucking crazy nu i mars. För att katter blir det i mars. Och Iris har fått för sig att... Alltså, jag vet inte vad det är för fel på henne, men... När vi öppnar kylskåpet och hon är på så här zoomis humör och hör att vi öppnar kylskåpet, då kommer hon som ett skott
springer, halkar in på parkettgolvet. Och målmedveten ska in i kylskåpet. Och sen blir förbannad när vi försöker ta ut henne. Och hon vill ligga där i kylskåpet bland gurkor och tomater. Fan, vilket stort ställe det här är, eller? Kan man se catpiss här någonstans? What? Okej. Okay. Theodor! Theodor! Ted! Jag är för fan jagad av catpiss ju! Ring! Ring! Ska jag gå hitåt eller? Jag vet inte vilket håll jag ska gå åt! Oh, this... Ah! Fuck off! Ja, det var de byxorna. Ah! I have my finger bang ready. Sorry. Vet ni hur jävla mycket pappa jag har blivit förresten eller? Alltså kan ni gissa vad jag gjorde igår kväll? Kan ni gissa vad jag gjorde en lördag kväll? Nej, det blev så jävligt att jag var tvungen att sitta och kolla på Melodifestivalen. Och det ångrar man ju. Okej. Okay. Och top setting. Let's go. Ah! It's very, very hard. Oh yes, it's so easy. Så jävla lätt. Okej, nu då. I'm gonna grab some balls. I'm grabbing balls. Oh no. This is gonna be swingalicious. Okej, hur bra grepp är det på mina bollar då? De här röda bollarna, hur bra grepp är det på dem? Kan inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart mot sommaren och gör lite somrigt. Kan jag komma in här? Jag trodde det var när jag gick in på level. Tack så mycket Ghostbusters. Alltså det är perfekt timing till att jag gick in till den här nya banan. Alltså nya screenen. Jag må ha leva. Jag må ha leva. Jag må ha leva till 100 år. Ja, vi ska leva. Ja, vi ska leva. Ja, vi ska leva ut i 100 år! Don't like it! Don't! No! Open the door! Open the door! Ah! Okay, I don't like this. Run! Jag är för fan ingen springknapp! Hasse! Jag kan inte springa! No! No! Fuck! What? Vart skulle jag gå då? Okej, wait. Ska du komma in här eller? Jag måste hålla... Okej. Okay. Vart fan är hål där? Okej. Okay. Jag har såsen. I gotta move. Do the thing. I got the sauce. I don't like this. I got the... Fan vad det är stressigt. Run. No. Okej, okay, if you touch... I touch back! Om vi skulle fortsätta uppåt här. Ah! Jag speedrunnade ju! Fuck! Nu ramlade jag ner. God damn it. I'm dying! I'm alive. I'm dying! I'm alive. Dying! I'm alive. Okej, vi har dem. Let's do this. Don't die now! Ah, vad fan! Jag menar, vad fan! Jag förlorar allting! Why? You can't. I can too if I want to. So there is only one thing left to do. Vet att jag har en skip-knapp va? 777,777,777. Ja, jag visste att det var inte en lång. Jag hörde just på den. Just kidding. As I said.
I would never. Fan gör du? 666 octotrigentillion. Oh my god. 666 ja, vi har inget annat bättre för oss, så vi kan väl höra på det här. Varför var det så svårt helt plötsligt? Minecraft shaders. Det känns bara som att du försöker göra. Det är som att du försöker ta. Det är som att du försöker ta en bajskorv och polera upp den så att den blänker. Det är fortfarande en bajskorv. Jag kan segla för utan vind. Jag kan ro utan oror. Men ej skiljas från vännen min. Utan att fälla tårar. You're stupid but we love you either way. Oh! Okay. Now this is the last bits I have. All right. Ah, okay. Frickov. Okay, hur fan ska jag göra det här? Ah, fan, den är helt jävla vild den här jävla musen alltså. Åh, jag tror du ska... Ah, fuck! I found your brain cells, you want them. No. I am gonna sell them on eBay now. Okej, du kommer inte få mycket för dem. Frick off one bang. Men om jag skulle snusa någonting så skulle jag snusa den egna snusen som jag gjorde när jag var typ 8 år gammal. Som var bestående av ett salladsblad från det odlingsland som min mamma hade. Det var liksom vanlig isbergssallad. Så rullar man ihop med svarta vinbär och med röda vinbär tror jag. Rullar ihop det. Kanske krusbär också. Och så rullar man ihop och sen... Kolla, jag snusar! Fan vad coolt!